Ica Matkassen i Hallstahammar utsattes sent på söndagskvällen för ett rån. Larmet inkom till polisen strax efter klockan 22 om att en bil forcerat entrén. Rånarna ska sedan ha tillgripit kassalådor med ett innehåll av okänt värde och ska även ha hotat en väktare. Men inga vapen ska ha varit inblandade. Efter rånet försvann de mörklädda och maskerade rånarna i okänd riktning. En brinnande Volvo upptäcktes vid 23-tiden längs Olbergavägen och är enligt polisen den bil som användes vid rånet. Personal fanns kvar inne i butiken vid tillfället, men ingen person ska skadas fysiskt vid rånet. Idag togs det formella första spadtaget, eller skoptaget, till det nya flerfamiljshuset vid Ljungdalsbacken i Arboga. Här kommer det i den första etappen att byggas 28 nya lägenheter. Byggnaden blir 7 våningar och kommer bestå av 13 tvårummare och lika många treor, samt högst upp på plan 7, 2 fyrarummare. Och självklart kommer det att finnas hissar för att lägenheterna ska vara tillgängliga för alla åldrar och behov. Och det var Sturestadens ordförande Mats Ögren som fick äran att spaka grävmaskinen. Ja, det var ju spännande, för jag har ju aldrig kört grävare förut och det var många spakar och knappar. Men med en god instruktör så gick det bra, tycker jag. Om vi ska titta nu då på den fastighet som ska byggas här, vad kan du berätta? Ja, det kommer ju bli då ett flerfamiljshus, 7 våningar högt. Jag tycker att arkitekturen är väldigt tilltalande. Det är stora fina balkonger till varje lägenhet. Och vi tror också att det här kommer att vara attraktivt för Arbogaborna att bosätta sig i, och kanske även folk som flyttar hit utifrån. Det är flera decennier sedan det senast byggdes nya hyresrätter i Arboga, så intresset för de nya lägenheterna förväntas bli stort. Om ungefär en månad kommer processen med intresseanmälningar att påbörjas. Ja, jag har ju bott i Arboga i snart 20 år, och på den tiden så har det ju inte byggts några fler bostadshus, och jag tror nästan man får titta väldigt långt tillbaka innan det byggdes någonting. Jag är jättestolt och jätteglad över att just Sturestaden har tagit det här greppet nu och bygga ett flerbostadshus med hyresrätter. Det här är alltså den första huskroppen av sammanlagt 3 planerade. Bygglov finns redan för ytterligare 2 när efterfrågan så tillåter. För behovet av bostäder är i Arboga som i många andra kommuner påtagligt, varför planer och visioner för ännu mer byggande kommunen redan ligger på bordet. Bostäder behövs i Arboga, och för att vi ska få inflytelse så måste vi ha attraktiva boenden. Och jag ser väldigt positivt på det här bygget. Nu är ju Åbrinken på gång att bygga 8 stycken bostadsrätter. Och vår tanke är ju att hela det området, det finns ju fler möjligheter att bygga där. Så det är en väldigt attraktiv plats vi vill bygga på. Det finns också tomter på Rönnen. 3 tomter kvar som man kan bygga. Så vi hoppas på ett intensivt byggande i Arboga. Det är ju vår framtid vi pratar om. Den här veckan drar Köpings skolor igång igen efter sommaruppehållet. Och på Ulvgymnasiet har ett nytt ansikte dykt upp. Eller nygammalt är väl kanske mer korrekt. Anna Ulves heter jag och bott i Köpings kommun i säkert 20 år. Jag har uppvuxen i Lindesberg, inte egentligen 8 mil härifrån. Har egentligen alltid tyckt varit väldigt roligt att arbeta och vara i skolan. Gick samhällsvetenskapliga programmet och hade faktiskt fantastiska lärare, både i tyska och svenska, och framförallt i tyska. Och det inspirerade mig till att själv bli tysklärare. Ja, Anna Ulves har nu formellt tillträtt som ny rektor efter Arne Larsson som gick i pension till sommaren. Anna har ett förflutet som lärare på Ulvgymnasiet fram till 2008 och kommer närmast från tjänsten som rektor för 2 grundskolor i Hallstahammar. Det var väldigt härligt att egentligen arbeta i Hallstahammar. Det är också en liten kommun och jag uppskattar de här små kommunerna. Det är väldigt nära till besluten och man kan lätt ha en dialog med de olika aktörerna inom skolan och runt skolan. Jag jobbade på 2 små skolor och trivdes väldigt bra. Det som var speciellt för mig var att jag var gymnasielärare och gymnasierektor när jag kom dit. Men det var lärorikt, väldigt lärorikt att se hur man jobbar på grundskolan också. Och jag är väldigt glad, jag känner mig positiv med att vi tar emot de här ungdomarna och eleverna fram tiden sen, så att det kändes bra. Det var en bra erfarenhet för mig att vara på grundskolan också. Hur ser hon då på sin nya roll och uppdrag på Ulvgymnasiet? Som rektor så har man mer ett övergripande
ansvar och mer överblick egentligen på vad som händer i en skola. Det är mycket mer än vad man egentligen tror. Men vi alla är viktiga brickor, oavsett om man är lärare eller rektor eller jobbar med administration eller så. Så att, nej, tillsammans driver vi det här skeppet till den här skolan och det känns bra. Ulvgymnasiet är en skola som har väldigt gott rykte. Man hör om Ulvgymnasiet även utanför kommungränsen och det är väldigt roligt. Det är en utbildning som är kvalitativ, en innovativ utbildning med mycket kreativa idéer och vi har kommit väldigt långt när det gäller IT-satsningen. Och för mig är det viktigt att fortsätta den här goda andan. Det är också viktigt att vi fortsätter med att se till att vi har väldigt bra kontakter med omnejden och med näringslivet runt omkring. Så att jag vill fortsätta i samma spår, men naturligtvis ska vi hela tiden omvärldsbevaka och vara med. Det är viktigt. Elevantalet på Ulvgymnasiet har ökat i jämförelse med fjolåret. När skolan formellt drar igång imorgon kommer närmare 1100 elever att läsa på något av de många programmen under året. Vi har 31 år, fler ettor i år. 360 nya ettor kommer till Ulvgymnasiet. Och det startar upp med att vi har samling ute på skolgården. Där man samlas kring klasslistorna så att man är fördelad på olika program. På våra 13 olika program. Och där ute vid de här klasslistorna möter sedan mentorerna upp. Och de har nu under ett par veckors tid, eller en veckas tid, förberett för att ta emot den här nya gruppen av elever. Så det blir en upptaktsvecka, eller upptaktsstart kan man säga. Det är ingen ordinarie undervisning de första dagarna. Det är mycket information, det är mycket att man ska lära känna varandra och att man ska trivas i gruppen och så. Så att det blir lite speciellt program innan den ordinarie undervisningen drar igång. Eleverna på år 2 och 3 har skolstart på onsdag. Och för Anna är det viktigt att eleverna själva får vara med och forma sin egen utbildning och framtid. Det är roligt med att på Ulvgymnasiet och även på gymnasieskolan att vi är så nära slutfasen så att säga, utbildningen nu. De har varit knutna i kommunal regi så att säga, i så många år. Så att det är den här, nu lämnar vi över en produkt som egentligen man blir aldrig färdig, men det är roligt att få göra den här lilla slutfinishen så att säga. Och det som är viktigt är att man gör det här i samråd med eleverna. Vi kan aldrig själv styra och bestämma hur det ska vara, utan i en dialog hela tiden. Att eleverna får vara med och påverka, det tycker jag är viktigt. Och därför har vi våra råd på skolan, men vi är också med när man lägger upp lektionspass och så, att eleverna får med och tycka till. Hur lär de sig bäst på bästa sätt och så? Vilket alternativ? Hur lägger vi upp undervisningen och så? Så att eleverna är viktiga och de är medspelare i det här, i skapandet av deras undervisning och deras tid här på skolan. Det tycker jag är viktigt att tänka på. Och så några resultat från fotbollen i helgen och vi börjar med Division 3 Västra Svealand herrar. Karlskoga Kungsör 4-3 och Köping Eskilstuna 4-2. Division 4 Västmanland herrar. Arboga Södra Munktorp 1-2 och Hallstahammar IFK Västerås 2-5. Och slutligen Division 2 Mellersta Svealand damer. Vaksala Forsby 1-1.